Så kort är jag inte, vänta. Jag har ju växt lite. Ja, ni får gärna komma ner från den där lilla kullen också. Det finns jättemycket plats här. Ja, men, de har inget eget val, håll käften. Nej, de har inget eget val. Nu är det tvång, stå här framme. Ja, ja precis. Speciellt ni. Hör ni efter vår instruktör vi har här? Han är instruktör, gör som honom. Ja, vad fan? Ja. Kör för helvete. Vi är inte spiff. Vi gör bra musik. Låt den heta If I Change. Told me my jacket's wrong, and my paper much too long. Watcher told me my skin color sucks. You look like a fucking nut. Watcher told me I'm in my life. Don't you have that? Don't go away. If I were to change my RSI, wouldn't you still feel the same? If I were to be a normal guy, wouldn't you still be my friend? If I were to change my RSI, wouldn't you still feel the same? If I were to be a normal guy, wouldn't you still be my friend? Now I tell you I didn't cut my hair. Why don't I now fucking care? Now I tell you my jacket's denim, full of socks and mannequins. Now I tell you my skin's alright, take me through all day and night. Now I tell you I live my life like a rocket in the sky. If I were to take my RSI, would you still feel the same? If I were to be a normal guy, would you still be my friend? If I were to take my RSI, would you still feel the same?
If I wouldn't be a normal guy, would you still be my friend? Förstärkan ligger på den, jag hänger ner den bara igen. Det var korrekt. Åh! Här kommer... Hörs jag nu? Ja men fan vad nice, någon har lagt upp skiten! Vilken jävla mick! Så mycket rätt hörde mickarna på rätt ställe. Går det att få mer av den här gitarren i min medhörning? Ja då. Ja visst. Ja, så är det. Ja, vi provar en till låt. Det heter Broken Porch. Den här låten handlar om ett parti som vi inte tycker om. Haha. Take paper when I run
my coffee, no more. Jimmy, Jimmy, say what's best for us. But we all know that ain't true. That ain't true. De som följer oss på Facebook, facebook.com/biff /arga smålungar. Ja just det, det är faktiskt vår grej. Fick veta att vi har en liten tease om att vi har en ny låt. Och den kommer nu. Yeah! Den här heter The World We Die In och den är jättebra enligt mig. Try again. This is the battle we die on. So get your shit together now.
Klappa. Oui. Ja, jag måste fortfarande andas lite så du får sköta sjungandet en stund till. Men exakt, en låt. Spela ett cover! Ja, någon sa spela en cover och då gör vi det. Det är ingen Creedence. Några av er kanske känner igen den här, tror jag, som flesta av er. Kan vi fortfarande ha? Ja, vi provar en gång. Kör! Don't wanna be an American idiot. Don't wanna nation with that new media. I try to hit a town of hysteria. The supplement of my South America. How come to a new child attention? Right across the alley and the sun. I don't think I'm meant to be okay.
tomorrow. We're not the ones to make a follow. So let's head out to the hotel. Or maybe I'm the fun, yet I'm very fun. I'm not a part of the redneck cousin. Now everybody is food and propaganda. I sing along to the age of paranoia. Welcome to our new town attraction. Right across the alien nation. Information nation hysteria is going out to India and America. Since you are in town attraction, not across the alley and the shine. Everything is meant to be okay. When we show Jesus tomorrow, we're not to wait to make a tomorrow. So just let us stay in our chair. Det gick ganska duktigt det där tycker jag. Nu ska vi tillbaka till våra egna låtar. Ja. Och nu ska jag gnälla på scenen i Stockholm tycker jag. Första gången, första stället som Spiff ska sjunga på svenska. Jag lovar, vi har aldrig spelat den här låten förut. Bara på varje gig som vi någonsin är på. Ja, jag tänker inte säga vad ni kommer lyssna ut er själva. Sjung gärna med på refrängen.
Oj, jävlar vilken ego. Redan slut liksom. Nej. Ska vi? Jag har slut på bryr mig. Act. Nu kör vi nästa låt. Ja. Ja, vi kallar det för Classified, men ja. Lite. Ja, kör du. Det är för att den heter det. Precis. Färdig än. Jo, och, med den låten. Ja, det ska alltid vara så jävla smart. Nästa låt är faktiskt en till ny låt. Vänta mig inte, va? Vilken premiär. Vad heter den då, Hedar? Den har inte gett något namn. Men vad kallade du den för tidigare veckan? Vi brukar, ja, jag gav den det oofficiella namnet. Nu ska vi dricka öl och ha The Libans. Så, vilken bra titel. Vi kör hårt. Yeah.
Åh, vad vi har... Visst var det där Laibans? Det här var Laibans, vad fan. Jag tyckte bara att det var super faktiskt. Och nu ska Affe gå hem. Ja, det där är Affe förresten, om ni inte visste det. Det där är Melvin, heter han. Och det där är... Vad fan? Vänta. Oh, is it Ryan from Super Mario? Erik heter han. Och jag heter David och vi heter Biff, om ni hade glömt det. Vi kan se det på alla de där tröjor. Okej! Heter Välfärd. Eller typ. Den heter kanske Välfärd. Kanske, inte riktigt men ändå. Nu kör vi! Gotta reach for an action.
was not okay. The good old days when everything was fucking great. The good old days when everything was fucking great. The good old days when everything was fucking great. Tack för oss. Och tack till er. Visst lät det fagert?